30 tuh sugi eller 50 tuh orton. Du kastar en tärning. Så om man kastar tärning så får vi antingen 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så i A då, högst 2. 2. Det vill säga vi får vara 1 eller 2. Så har vi 2 sjättedelar. Förkortar vi den så blir det en tredjedel. 2 där och 2 där. B. Minst 2. Det vill säga den minsta är 2. Så har vi 3, 4, 5, 6. Räknar vi den 1, 2, 3, 4, 5. Så får vi 5 sjättedelar. C. B att det är minst 4. Sannolikheten är det minst 4. Så har vi 4 som är minst. 5, 6. Så har vi 3 stycken av 6. 3 där och det är en halv. D. Sannolikheten att det är högst 5. Det vill säga vi har 1, 2, 3, 4, 5. Det är högst 5. Så har vi 5. Sjättedelar, nej, det kan du inte göra mer. Det går inte att förenkla.